sidan jag har valt att redovisa heter Goodreads och är en mötesplats för litteraturentusiaster världen över. Den startades 2007 och har idag över 25 miljoner medlemmar, inklusive flera författare, till exempel Stephen King. När man loggar in hittar man bland annat senaste uppdateringar från vänner och personer du följer. Du kan välja precis vad du vill se här, till exempel om du bara vill se vilka böcker dina vänner läser. Högst upp i spalten till höger kan du se de böcker du själv läser. Här kan du även uppdatera vilken sida du är på samt små notiser om vad du tycker om boken. Här under finns även genvägar till rekommendationer, din profil, reading challenge, bokhyllor samt en frågeställning och citat. Jag kommer att prata mer om rekommendationer och bokhyllor senare. I denna sökruta kan du söka efter böcker och författare. Här kan du se vad boken handlar om, ifall dina vänner har läst den, och läsa recensioner. Du kan även markera att du vill läsa boken själv. Under My Books finns dina bokhyllor. Här hamnar de böcker du markerat som läst. Det kan du sedan betygsätta. Du kan också se de böcker du läser och det som du markerat att du vill läsa. Du kan även skapa egna bokhyllor. Grupper är ett bra sätt att träffa och prata med andra bokälskare. Här finns bokklubbar och grupper i alla former för alla smaker, skapade av medlemmar. Du kan leta bland taggarna eller söka på en bok eller författare. Du kan även skapa egna grupper. Du kan få rekommendationer på böcker baserat på antingen en genre eller på en av dina bokhyllor. Utöver detta kan du hitta nya böcker att läsa, göra test- och frågesporter, läsa citat eller till och med lägga upp dina egna berättelser. Liksom på alla sidor så finns det personer som beter sig illa, men allt som alls hålls en mycket god ton i diskussioner och samtal mellan medlemmar. Det finns vissa riktlinjer att följa, till exempel att försöka hålla sig till ämnet i en recension och att inte gå till personligt angrepp mot andra medlemmar eller författare. I extrema fall kan Goodreads radera hela recensionen, men oftast tar det endast bort den från bokens sida och låter den vara kvar på din egen profil. För att sammanfatta är Goodreads en mångsidig mötesplats där du kan träffa människor och diskutera böcker du läst och hitta nya böcker att läsa. Innan vi avslutar så vill jag visa en sista funktion. Goodreads app har nästan alla funktioner som hemsidan har. Här finns senaste uppdateringar, dina bokhyllor och dina grupper. Här kan du också bläddra bland böcker som är rekommenderade för dig och uppdatera hur långt du läst i din nuvarande bok. Min favoritfunktion är dock scannen. Med den kan du enkelt scanna in alla dina böcker och lägga till dem i bokhyllor. Det var allt jag hade att säga för den här gången. Tack för mig!